Hej och välkommen till del 2 av T3 serie om tankeprocess. I förra avsnittet tog vi upp varför vi tror att ämnet är viktigt och vi tog upp 4 villkor eller saker då som är nödvändiga för en tankeprocess. Så i dagens avsnitt pratar vi lite djupare om de här 4 sakerna. För att en tankeprocess ska sättas igång så behövs alltså samtliga av följande saker. 1. Verkligheten. 2. Hjärnan. 3. Sinnena. 4. Tidigare information. Låt oss kortfattat gå igenom dem, en och en. 1. Verkligheten. Verkligheten är viktig därför att det är i verkligheten som vi hittar människor, djur, insekter, växtriket men även andra saker. Allt vi kan föreställa oss måste ha någon form av förankring i verkligheten. Utan verkligheten, där allt det här kan hittas, så kan vi alltså inte ens börja att tänka på de sakerna. Men hur funkar det då med fantasin? Vi kan ju trots allt fantisera fram något som inte hittas i verkligheten. Jo, fantasin blir i det här fallet en ersatt bild av verkligheten. Oftast när vi fantiserar om saker eller idéer så är de hämtade ifrån eller inspirerade av verkligheten. Nummer 2. Hjärnan. Och det här är ganska enkelt. Hjärnan är ju det organ som varje människa behöver för att kunna ta in samt bearbeta information, så att en tanke ska kunna bildas. När vi dock pratar om hjärnan så är det viktigt att understryka att vi pratar om en välfungerande, fullt funktionell hjärna. Nummer 3. Sinnena. Sinnena är extremt viktiga då de fungerar som en sorts överföringsmekanism från den yttre, externa verkligheten till det organ, det vill säga hjärnan, som då bearbetar informationen. Man behöver dock inte alltid alla sinnen. Åtminstone 1 eller kanske 2 sinnen behövs för att kunna överföra information. Ett bra exempel på just det här var Helen Keller som var döv, blind och stum. Hon hade blivit av med 3 av sina sinnen där enbart känseln och luktsinnet fanns kvar. Och med hjälp av de 2 sinnena kunde hon då kommunicera med sin omvärld. Det är därför viktigt att understryka att åtminstone några av sinnena fortfarande finns kvar. Nummer 4. Tidigare information. Vad menar vi egentligen här? Jag ska försöka förklara lite kort innan jag presenterar några exempel. En erfarenhet kan ju skapas genom information, men också genom upplevelse. Med andra ord, om du har en varm spis framför dig så finns det alltså 2 sätt att veta att det är en dålig idé att lägga sin hand på spisen. Antingen genom att en vänlig själ berättar att du kommer bränna din hand om du lägger den på spisen. Eller att du upplever det själv genom att lägga handen på spisen och bränner dig. Den upplevelsen eller informationen kommer med stor sannolikhet registreras hos dig. Och nästa gång du då stöter på en varm spis så kommer du veta att det inte är en bra idé att lägga sin hand på spisen. För att den informationen finns med dig som tidigare information. Ett annat exempel, låt oss säga att du har en hjärna, frisk och fungerande. Du uppfattar verkligheten och dina sinnen har ännu inte svikit dig. Rätt vad det är så hittar du en bok på ett främmande språk. Du kommer omöjligtvis kunna veta vad det är för språk, veta hur det ska talas eller hur det ska läsas om inte den informationen finns med dig sedan tidigare. Du kommer med andra ord aldrig förstå boken eftersom du saknar den tidigare kända informationen eller erfarenheten som hade hjälpt dig förstå att boken exempelvis är skriven på arabiska eller japanska och hur det arabiska eller japanska språket ser ut eller hur de 2 språken ska läsas. Ett annat exempel vore ett barn som aldrig sett ett äpple eller en kolbit. Får barnet äpplet och kolbiten så kommer barnet undersöka sakerna på precis samma sätt med hjälp av sinnena. Men när barnet lär sig att den ena saken är en söt, välsmakande sak medan den andra är en hård och torr sak som smakar dåligt, så har barnet byggt upp en viss kunskap om sakerna. Nästa gång barnet stöter på äpplet och kolbiten så kommer barnet veta och känna igen dem från tidigare erfarenheter. Det här kan ju kännas lite nördigt och för all del, det är nördigt, men vi hoppas att ämnet kan vara av nytta för människor där ute. Så på återseende.